den här övningen har du nytta av att hunden kan kommandot stå. Låt hunden stå framför dig. Locka den att böja sig ner genom att sikta på en punkt mellan hundens framben. Bakdelen ska vara kvar i luften. Så var snabb och ge belöningssignal innan hunden lägger sig. Bra, duktig tjej. Om det behövs kan du hålla lite försiktigt vid hundens ljumske. Det räcker att du bara snuddar vid den. När hunden lägger ner framtassarna utan att sänka bakdelen belönar du. Lägg också på en bugasignal sekunden innan. Locka ner hunden i en bugning med ena handen. Belöna och ge godis ur den andra. Bra, duktig tjej. Fortsätt att belöna så länge hunden håller sin position. Ge godiset mellan hundens framben. Avsluta övningen med ett friord och se till att hunden reser sig. Upprepa många gånger. I samma sekund hunden bugar kan du uppmuntra den med rösten. Men låt den hålla sin position några sekunder innan du ger belöningssignal och godis. Bra, duktig tjej. Duktig tjej. Öka tiden successivt och öka stegvis avståndet mellan er. Du försvårar övningen genom att låta övningen ingå som en del av flera moment i en serie av kroppsövningar. Låta hunden buga när du går runt den. Lära hunden buga när du står bakom den. Lägg godis framför, men ge belöningssignal och låt den ta godiset först när den bugar.